till coronakrisen nummer 4. Och coronaviruset här börjar i en land som heter Kina. Och det var akkurat jag vet inte för än. Eller kettet, eller fåglar, eller klamrös, eller hunde, eller möjligt gör. Och för fältena. Och jag tror att söndagsskolan var alltid stoppt. Så det tror jag att jag fortäller en söva om lektor. Nu ska vi höra sövna om Noah och Eldjorne. En affär längst var det en mäver som ett Noah. Han tror på Gud. Och en dag så säger Gud via Noah, du måste föra bygga en stor örsk till det räknar jävligt, va? Och han säger, vi får uppfattningen att det skulle komma ice in och bara så små grejer. Och i lustigt det är det så bara kvart vattnet om och tar ett bad som är livet småjäver kommer knäck tvär pandakjatter och tvär hönor och tvär kor och tvär gajdatter och tvär tjejer tvär tigare tvär lever tvär hästar tvär grusar och tvär kameler. Lamajer. Och så trätterna. Och så får det regna. Oj, så ner. Jag skulle cykla fjärde där. Till detta där var färdig så sen det några around ut. Och så började jag nå Atlantägen och Raunen kom inte att. Och så tände jag det var färdig. Så sände jag en dickförna ut. Och dickförna kom efter. Men kväll kom vi. Och vi ner i grejen. Och så är det incident bara såna lamp. Och så naturen uppåt. Och tar vi så med lur. God sätter alla poppa luftna efter 4 att han skulle lova att han aldrig måste förtjäna att man inte görs. Här är det 4 bein. Är det 3 bein? Är det huckler? Är det lycka? Är lunte? Är dickva? Är rauner? Det är svarta fjärar. Svarta och skjuta fjärar. Det ser klipp. Ett halvtid! Elfni på kör. Bor du färjan? Ja. Är det 4 bein? Ja. Är det ett störst djur? Ja. Är det ojer? Ja. Är det en kick? Nej. Är det en häster? Ja. Att gita djur är alltid stuttligt. Inne där ute. Man kan faktiskt även synka för spelet. Miau, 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 kanske gita närmast. Miau, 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 kanske gita närmast. Ja, det kan det, du är en ketta. Man kan gita djur. Man kan spela en söva som vi gör det. Eller man kan synka gita djur. Eller bara synka det och gå chanser upp djur. Bye! Hej så tack för att du tittade och även chatt. Bye!
Vi också om att jag det lever. Finally.